Det är svenskt mästerskap i plöjning i Östra Ljungby utanför Klippan. Man tävlar i olika klasser, växelplog och tegplog. En växelplog kan man köra fram och tillbaka. Tegplog kan man bara köra åt ett håll och det kräver mer planering. Vilket engagemang här är här ute. Det är roligt att se det ju, va? De håller på här och kör från klockan 8 på morgonen till sent på kvällen för att träna. Och egentligen så vet de ju vad det handlar om. Men det ska skruvas och det ska filas in i sista detalj för att få det till att bli riktigt, riktigt bra. Ja, man skruvar på allt därför att jorden varierar. Och medan kör man och har det här arrangemanget uppe i norra Sverige eller man kör här, så är ju jordmånen annorlunda. Och då måste man göra finjusteringar på plogen. Så det är alltså förskalar och stödhjul och skivrister. Det är precis allting de skruvar på. Hur kommer det sig att man tävlar i plöjning? Ja, det är gamla traditioner. Jag menar, det är ju, växer ju egentligen lika bra om man plöjer kroget eller sår kroget. Men det är ju alltså en yrkesheder att det ska plöjas rakt. Man lägger ju grunden för skörden också vid en väl genomplöjning. Men det är en yrkesstolthet att det ska vara rakt. Det ska vara rakt, ja. Det är ju en konst. Det är ju... Plöjningen lägger ju grunden till all odling. Och det är ju, plöjer man snyggt så då, eller plöjer man bra. Så att det är genomplöjt och rent liksom, så blir det ju bättre gröda.